Okej, tjena. Jag ska ge dig några tips med hur du kan använda kameror för att få bra och mjuka bilder. Och sen så ska du kanske vill kunna springa runt och filma och få så här, men när du springer får du mjuka kamerabilder så att det inte blir alldeles för vimsigt. Då så har jag ett tips. För när du springer runt på den här, då blir det lite så här. Men så kan du ju alltid köpa en Glidecam, kostar bara 6 000. Men det här är mycket bättre. Har du ett stativ, sånt här vanligt, så sätter du på kameran på det. Sen så kan du springa runt med det. Det blir alltså det blir jättebra kamerabilder. Nu kommer jag visa dig hur, alltså det blir riktigt bra. Jag kommer visa dig nu hur det kommer se ut.